Världen står inför en riktigt stor utmaning. Vi kommer bygga ett samhälle nu under några årtionden som ska ge välbefinnande för 10 miljarder människor. Och utmaningen är dubbel sin karaktär. Dels kommer efterfrågan att öka över tid och dels kommer resurserna att minska över tid. Och det som driver efterfrågan, det är ökad befolkning som har mer pengar att spendera, som kommer att använda pengar på att driva konsumtion och material- och energiflöden. Den omställning vi pratar om nu, den kan jämföras med omställningen som ägde rum när jordbrukssamhället utvecklades till industrisamhället. Nu måste industrisamhället utvecklas till någonting nytt, någonting som är mycket mer effektivt. Omställningen behöver dessutom äga rum under en tidsperiod där de studenter som studerar på Chalmers idag är yrkesverksamma och verkar under sin livsgärning. Och man kan se att den här omställningen är liksom på väg på en rad områden. Tittar vi på befolkning till exempel så är det ju sant att befolkningen ökar kraftigt. Men den befolkningsökningen är inte längre exponentiell utan den har blivit linjär och den börjar plana ut. Människor kommer ur fattigdom och bildar tvåbarnsfamiljer på allt fler ställen. Den stora joken här det är Afrika som kanske går från 800 miljoner människor till 3,6 miljarder människor beroende på hur man kan lyckas komma ur fattigdom. En annan sån viktig faktor är den åldrande befolkningen där stora syskonskaror ska försörjas med små syskonskaror. Men efter ett tag så blir det ju små syskonskaror som ska försörjas av små syskonskaror vilket minskar trycket väsentligt in i framtiden. Ytterligare en sån här faktor är ju urbaniseringen, alltså att människor flyttar in i städer överallt i världen idag. Och den här kommer att pågå under några årtionden, men sen är världen urbaniserad och det behöver inte vara dåligt det. Det kan till och med vara väldigt stora fördelar ur resurssynpunkt och ur välbefinnandesynpunkt. Tar vi icke-förnybara resurser som metaller och fosfor till exempel, så finns det inga gränser för hur många gånger de här ämnena kan cirkuleras i samhället. Man sliter liksom inte ut en metall. Men det kommer då krävas en betydligt fiffigare materialhantering i samhället än den vi ser i industrisamhället idag, som väldigt mycket är uppbyggt på take, make and waste. Så här kommer vi se en stor förändring. Tittar vi på odlingsbar mark så finns det också stora möjligheter där att ställa om. Ett sätt är att lyfta bort energidelen från odlingsmarken, där vi inte behöver ha energigrödor om vi till exempel går på solceller som kan läggas på döda ytor som hustak, fasader eller en öken. Så hur kan man då förstå hållbar utveckling? Jag ofta sätter man människan i centrum och säger att det handlar om att tillgodose dagens behov utan att äventyra framtida generationers möjligheter att tillgodose sina behov. Så människan är där i centrum och människans välbefinnande, idag och i framtiden. Men för att lyckas så behöver vissa förutsättningar bevaras över tiden. Det är ekologiska förutsättningar, sociala och ekonomiska. Och de ekologiska förutsättningarna, de handlar om att ämnen som vi släpper ut från samhället inte får öka systematiskt över tiden. Och vi kan inte heller bruka naturen på ett sådant sätt att artrikedomen systematiskt minskar eller att naturens funktioner utarmas. Och de ekonomiska förutsättningarna, det handlar till exempel om hur vi brukar icke-förnybara resurser som vi hämtat upp i jordskorpan. Har vi smarta system som gör att inte de förslösas över tiden, metaller och fosfor och annat? Det handlar också om hur vi vårdar våra tekniska infrastrukturer. Allt det där fina som vi har byggt, som vi använder som kraftnät och vattenledningar och allt man kan tänka sig och investerat väldigt mycket energi och material och pengar i. Hur vårdas det och återinvesteras i de här systemen? Det handlar också om hur vi tar vara på produktivitetsvinster vi gör inom industrin när vi gör saker och ting. Till exempel genom att hitta en ny teknisk lösning. Tas den där vinsten ut i ren konsumtion eller tas den ut i att återinvestera? De sociala förutsättningarna, de handlar egentligen om förmågan att leva ihop på den här planeten. Hur kan vi bygga tillit och öka tilliten inom befolkningsgrupper och mellan befolkningsgrupper som gör att vi får en planetskötarkultur på den här planeten så småningom? Att det är en stam på en planet. Sammanfattningsvis så står vi nu inför en kritisk historisk period där det blir helt avgörande vad vi gör de närmaste 50 åren. Och vad är då universitetens roll i detta? Ja, det är få
institutioner i samhället som har lika långa tidsperspektiv som ett universitet har. Och till exempel genom grundforskningen har vi ett ansvar att faktiskt söka nyfiket in i det okända för att eventuellt hitta någonting banbrytande som blir väldigt viktigt för den här omställningen. Det finns många kunskapsfält som genom samverkan också med externa aktörer har förmågan att ta sig an de här riktigt stora och komplexa samhällsutmaningarna som vi står inför. På Chalmers har vi alltid haft en idé om att hållbar utveckling berör alla. Vi bör alltså undvika inlåsning av detta ämnet till något speciellt program eller till något forskarhus. Men jag skulle vilja säga att den viktigaste rollen universiteten har, det är ändå att bygga förmåga hos de studenter som nu finns här för att vi ska ha de bästa förutsättningarna att klara omställningen under 50 åren när de här studenterna är yrkesverksamma.